Karlsten återigen. Hittar den fina passningen. 1-0 Thorengruppen. Hampus Ögren. Höglin för Thorengruppen. Spelar man sig ur pressen återigen på ett väldigt bra sätt. Och där kommer ett nytt mål för Thorengruppen. Lagkaptenen Mattias Ljunggren gör 2-0. Och det är ställ med i målet. Lundmark hjälper inledningsvis från Enström och Lundmark hittar in den där bollen i mål. Wettergren spelar över mot Nilsen. Nilsen. Aldib hittar in den så nära där för Holmgren. Långa klubbor i Thorengruppen. Wettergren smäller i 2-2. Falun är tillbaka i matchen. Berg. Lång klubba där från Lidgren, han bryter bollen. Då vänder Thorengruppen och den går i stolpen. Hjälm med det avslutet. Rud försöker med en liten soloprestation där. Då kommer Thorengruppen och sätter dit den i mål. Hampus Ögren är tvåmålsskytt. Gästna i ledning igen. Bertilsson. Johansson framför kassen och gör 4-2. Poängligan in till den här matchen för sitt Thorengruppen. Ögren tättar bakom. Galante Karlsson, Johansson. Spelar över för Enström och då har vi reducerat. I Faluläget. Galante Karlsson spelar fram det för Backby och vi har kvitterat. Berg och Omar Aldi. Omar Aldi. Tillbaka till Berg och då är Falun i förarsätet. Linus Holmgren gör 5-4 och då har hemmalaget vänt på steken. Ja, Johan Ren ner på noterna. Där kommer Nilsen och sätter dit 6-4. Falun-tun allt igen. Galante Karlsson. Och där kommer repliken, Hjelm. Ligger klubban all världens väg före Bertilsson, Enström, Aldi, Blundmark i mål. Thorengruppen svarar med 1:58 kvar av den här matchen. Nervkittlande drabbning här med tanke på den senaste reduceringen från Axel Hjelm. Utdelning efter 33 sekunder i 6-5-spelet. Nu tar Galante Karlsson den bollen och sätter den i den tomma målburen. 8-6 valet. Han var hårt pressade länge men hittar en väg att vinna. Serie 2-an. Går segrande ur den här striden med 8-6 mot serien 9, Thorengruppen. Thorengruppen står för en i mångt och mycket väldigt imponerande.